Hej på er! Jag har ju träffat många av er tidigare så att det kanske blir en liten repetition här. Men jag jobbar med radio och TV och sådana saker och har alltid varit väldigt teknikintresserad och det är väl det som är vägen in till Digidel för mig tror jag. Här har jag gjort en liten bild på mig själv där. Där jag lyfter upp huvudet kan man säga. Man är då bortkopplad vilket jag kommer att komma till. Att vara eller inte vara på internet, det är frågan. Eh, som egentligen kanske är redan besvarad. Jag tror att man idag måste vara på internet. Så upplever jag det. Sen behöver man ju inte vara där varje sekund utan man kan, ju, man kan ju liksom vara när man behöver det, så att säga. Även om det ibland känns som att alla är där jämt och ständigt och så. Hur som helst är jag väldigt intresserad av det här eh, med nätet och tekniken. Men också vad som händer med oss människor när vi använder den här tekniken. Eh, och till exempel lika. jag, jag skaffade Facebook ganska tidigt 2006-2007. Och sen så fick jag lite också besvär med det här när folk sa varför har du inte lagt till mig på Facebook? Eh, man, man ska ju lägga till varandra och så har man inte hunnit med och sådär. Och då klickade jag ja och sen så kom nästa och sa men du har inte lagt till mig, du har inte svarat och sådär. Och då satte jag en policy på att jag svarar ja på alla. Så att jag sa ja till alla som skickade en vänförfrågan till mig. Vilket då resulterade i att jag till slut fick 5000 vänner och där tog det stopp. Tydligen så hade då Facebook bestämt att man kan bara ha 5000 vänner digitalt. Eh, och det var ganska skönt för då när det tog stopp så hade jag en anledning till varför jag inte då tackat ja till vissa människor. Eh, sen var det en vän och kollega till mig som då sa så här att vad ska du ha alla de här 5000 till? Antagligen så raderar du dem eller så får du faktiskt träffa dem. Och Då föddes idén till att göra en tv-serie som, då, eh, vi, som vi sändes på SVT som hette Kjell 5000. Där jag gjorde allt för att försöka träffa alla de här 5000 i verkligheten. Eh, vilket var väldigt spännande. Bland så eh, tog jag mig in på ett bröllop till exempel eh, och höll ett tal. Eh, personerna de visste inte om att jag var där. De visste inte heller att jag kunde så mycket som jag kunde om dem. Jag hade ju läst på Facebook. Eh, det var jättekul, jättetrevligt, till en viss gräns blev jag utkörd därifrån. Men det var ett väldigt letande i alla fall och många ställer alltid mig frågan hur många hann du träffa? Och svaret blev 147 stycken. Eh, det låter ganska mycket men det är ju många som jag då inte hann med riktigt. Sen, tyckte jag det liksom, ja, sen blev ju Facebook börsnoterat och då börsnoterade jag mig själv också. Och så la jag ut faktiskt Facebook på Blocket och sålde alla 5000 vänner. För en krona styck satte jag mitt värde till. Och så det är en, affärs, en hemlig affärsuppgörelse kan jag säga, så jag tänker aldrig berätta vem jag har sålt det till. Men jag fick 5000 spänn och många jag möter idag säger då förstås att jag är skyldig dem en krona. Det har väl hänt någon gång på krogen att jag har betalat en krona då. Det här är som ett projekt och det här ledde då in till att jag fick kontakt då med en projektledare på Utbildningsradion som tyckte att jag skulle vända på steken, och jag älskar när man vänder på steken. Och istället försöka söka upp de som inte har nätet alls. Och då föddes idén på att jag skulle göra en dokumentärfilm om de som jag då lät kalla för de bortkopplade. Och den här den hade ju då premiär eller visades då förra året så den finns på, fortfarande på UR Play. På ur.se kan man söka de bortkopplade om man vill se den här filmen. Då. Och det här, jag tycker det här är jättespännande. Och det här var ju alltså ett lyxuppdrag, ska jag säga. Att få, få liksom träffa och prata och fika med folk då som, till skillnad från mig, som är väldigt teknikintresserad, och står utanför. Eh, många kanske har sett den här filmen, jag vet inte. Men jag träffade Margareta som bland annat sa att även om jag fick en dator i present skulle jag inte våga använda den. Det är den här rädslan. Hon trodde att den skulle typ explodera. Eh, hon var rädd att man skulle bli dum i huvudet om man använde dator, och så vidare. Ändå lite märkligt för Margareta faktiskt, visade sen har varit datorlärare faktiskt. Jag vet inte, Någonting hände på vägen. Alla har vi olika anledningar att, säga, att, att hålla oss från nätet ibland. Jag träffade Micke som sa att han aldrig mejlat någon i hela sitt liv. Han till och med vägrade på Arbetsförmedlingen när han sökte jobb att ens befatta sig med tekniken. Och många reagerade när den här filmen gick att de tyckte att han var väl inte pensionär. Och mycket riktigt så är det ju faktiskt. Och det vet ju ni här också. Det är inte bara pensionärer så säga, som väljer att stå utanför nätet. Och orsakerna kan ju då vara, det kan vara ekonomiska. och ja, det är Egentligen är Olle Findahl bäst på det här med orsakerna. Så. Men jag känner igen mig i den undersökningen när jag träffade folk också. Så man känner igen alla de här argumenten. Då. Ekonomiska kanske, viljan, kunskap och så vidare. Eh, det här, Elisabeth heter hon. Jag träffade henne på en kafeteria. Och hon sa bara usch. Hon vill absolut inte befatta sig med det här. Jag försökte locka henne i den här filmen med att spela lite... Jag tror att det var Wagner. Jag satte nästan själv inte kommer ihåg. Men klassisk musik då som hon gillade. Och sen Börje i Sälen som jobbar inom skogsnäringen. Han tyckte att liksom, det här är inte på riktigt. Han såg det här bara som något diffust konstigt. Va? men Ingenting man kan ta på. Vilket gjorde att han höll sig borta då från, från nätet. Och då tyckte jag att man kunde vända på steken igen. Eh, Vilket jag då tycker om att göra. För jag såg ju att det var många som inte vågar och de vill inte. Alltså en stor andel eh, var så. Även om det finns orsaker att man, står, man vill gärna fast man kan inte så att säga. Men så såg jag att det fanns en väldigt stor andel som de vågar inte, de vill inte. Och de vill jag ta fasta på lite grann. Eh, och då kände jag så här att jag tror att de behöver förebilder. För många som då som fnyser åt tekniken, de, de kanske hör att man lägger ut en smörgås på Instagram. Och så undrar de vad är det viktigt för? Det finns viktigare saker i världen och så vidare. Och då kommer ju också verktyget i skymundan. Det blir ju lätt så. För det är ju lätt att säga så med, om, om alla de här sociala medierna. Att ja, men det här är, inte, är det viktigt med en smörgås på nätet? Till sig, om man ska se en frukost eller vad det nu är folk lägger ut. Och kanske glömmer bort vad man egentligen också kan använda de här verktygen till. Eh, så jag kände, att de behöver förebilder, de här som inte vill och inte kan. Och det var då som jag då, med stöd av Digidel kunde dra igång ännu ett drömprojekt. Nämligen att leta efter årets modernaste pensionär. Nu valde jag pensionärsgruppen så just för att eh, jag kanske är lite intresserad också av den här klyftan, generationsklyftan också som finns. Att det inte bara är en klyfta med teknik, men att just en generationsklyfta som kan få... När man, samhället övergår till någonting, till, till någonting annat. Jag tycker det är väldigt intressant. Och så, vilket det ju faktiskt har gjort nu med nätet och så. Eh, jag skapade då en, en sida och jag började twittra om det här och det bara rasade in anmälningar. Det var otroligt kul. Det här var på, i våras. Då. Eh, och det var jättemånga unga som hörde av sig och ville tipsa om min farmor, morfar, mormor, morfar och vad, allt vad det heter. Eh, håller på med det här och här och här. Och här. Och jag samlade alla i en slags databas och byggde upp en hemsida. Den finns fortfarande ute. det heter pensionär.se. Eh, jag kan läsa här. Jag stötte på då Ulla, 85, som när hon skulle lägga in sig på äldreboendet så, så krävde hon att det skulle vara bredband där. Och det var många i kommunen där, i Nässjö, tror jag var, som nästan blev förvånade. Va? Oj, har hon det som krav? Det har vi inte tänkt på. Och jag tror hon faktiskt lyckades få igenom så att hon faktiskt drog in bredband på äldrevården där. Gunilla och Sten, som var med i ett Digidel-projekt som pensionärer, som programmerar dataspel. Eh, en datahackermormor som fixar hemsidor åt sina vänner. Eh, sen har vi ju eh, Lars Andersson här som ni, ni ser som blev nominerad som älskar sin digitalkamera. Det är ju också en, eh, så att säga, en, ett nytt sätt att hålla på med foton och så. Alla de här historierna kan man kan läsa lite grann om de här personerna. Då. Eh, jag hittade urjan 69, som bloggar veckans outfit. Det är någonting som man tror kanske att Blondinbella bara sysslar med, men nej. Även urjan 69, gör det. Anita, 68, kör scrabble. Det är ju också ett sätt att vara digital. Kurt Fägersjö, en väldigt rolig man, som, han vill ge ut e-böcker. Och det har han gjort nu. Under den här resans gång så har han faktiskt gett ut sin e-bok alldeles själv på nätet. Och Boris, 75, gör som väldigt många äldre, vilket många unga inte tror idag faktiskt. Men de använder Spotify. Självklart. Musiken finns ju där. Det gäller ju bara att kunna förstås. Och det är det jag tror att de här människorna kan eh, fungera som, som en slags förebild, va? att eh, få äldre och de som inte vill att våga ta steget. Och givetvis, någon måste ju ta hem hela titeln. Eh, och det gjorde Bertel Nordström. Och jag tycker vi applåderar, för han är faktiskt här idag. Var, är du, var sitter du någonstans, Bertel? Där är han, han vinkar. Bertel är 92 år, har en iPhone runt halsen. Du har Spotify, Blåtand. Du kör alltihop av det här. Och du blev också inbjuden efteråt till Spotifys huvudkontor och fick träffa styrelseordföranden. Det var så exklusivt så att inte ens jag fick följa med. Och Bertil har berättat för mig hur, hur, om upplevelserna faktiskt, hur det var att vara på Spotify. Du sa att de åkte cykel och hade biljard och gitarrer överallt. Det var inte alls när du jobbade. Nej, så var det ungefär. <laughs> eh. Och eh, din absoluta favorit är att använda QR-koder. Det vill säga när man skannar av med sin mobil och så kan man då ta sig in på hemsidor eller se videoklipp. och så. Och så. Du brukade skanna in på torskpaketet, den frysta torsken. Vet jag. Det här har jag gjort en liten film om. Det finns faktiskt på Youtube att söka och det finns också på hemsidan. Där, där Bertil skannar fram, ett, han skannar alltså sin frysta torsk hemma. Vilket ju, jag tror du fick hem 10 kilo torsk sedan från fiskfabriken? Va? Ja. Så det finns ett en enormt intresse kring det här. Sen fick jag faktiskt ge ett hederspris också till pektanten Kristina Ternström Frostegren som också är här. Jag tycker vi applåderar Kristina eh, eh, också. Var sitter du någonstans? Du är här någonstans. Där är du! Som ju kallar sig för pektanten, bara det namnet går ju rakt in i mitt hjärta. Eh, får väldigt många pensionärer att ta sig in den digitala vägen via då pekplattan. Det är ju faktiskt ett sätt att... att kanske, det kanske är lättare ibland faktiskt med den här nya tekniken. Och det är lite så jag ser med de här bortkopplade. att... De är viktiga... Alltså för teknik... Är så här. Alltså tekniken har ju inte bara ramlat ner i huvudet på oss utan den har ju formats av människor. Så brukar jag tänka. Det är lätt att vi glömmer bort det. Vi tror liksom att oj, en dator är ner i knät på en. Men det är ju människor som har skapat det här. Och Alla kanske inte har lust att skapa eller vara med på det sättet i den processen. Men där tror jag faktiskt att de som inte, är, eller inte använder tekniken är viktiga. Det vill säga att de är delaktiga i hur den utformas. För att man kan få väldigt mycket... Det tycker jag när man möter då folk som inte håller på dagligen med, med, och twittrar och nätet och allting. Att man kan få ganska mycket idéer eh, hur man skulle kunna förenkla tekniken. Så att jag tror att det här är en stor grupp som faktiskt är väldigt värdefull för de som håller på väldigt mycket med nätet. Så ser det. Och jag hoppas givetvis att jag kan fortsätta det här projektet. Det är min dröm att jag kan få utse Årets modernaste pensionär 2014. Och hur det blir med den saken, det vet jag inte än. Men jag jobbar på det i alla fall. Tack Kjell! En fråga till en fråga, dig. Ja. Blev du förvånad att det fanns så många förebilder? Att du fick så väldigt många nominerade? Nej, jag, jag, jag visste väl det någonstans. Mm. Men kanske så blev jag kanske förvånad att de är så otroligt high tech. Mm. För att det finns någon fördom om att mm. det inte är så. Mm. Så det kanske var en liten så här veckaklocka. Mm. Eh, Och sen så tyckte jag att det var väldigt roligt att, att generationerna kunde mötas här. Mm. För jag, har, jag brukar sakna det ibland, det här med unga och gamla. Mm. Jag tycker om det med de här it-guiderna, mm. gamla och unga möts, som finns här. Mm. Att det, det är så fint på något sätt. Mm. Och jag mm. såg att det fanns en enorm kraft kring den digitala tekniken som mm. vi sk skulle kunna utnyttja mer, tror jag. Vi skulle kunna bygga generationsklyftor via den här tekniken på ett helt annat sätt. Tack. Vet ni, jag blev så fascinerad av er alla fyra så jag glömde choklad till hela gänget. Du får en och så kommer ut med resten. Jag tack, tack, tack så mycket. Choklad, ja.